God morgon och varmt välkommen till Frihetsmorgon. Vi har ett antal intressanta nyheter från igår att rapportera om, bland annat att Blackrop börjar pressa Ukraina på pengar, att Facebook trakasserar oss här på Frihetsnytt och sen har vi en hel del intressant information om Annie Lööf. Det ska vi aldrig glömma. Och vid min sida har jag Torbjörn. Välkommen! Tackar, tackar, Men vi börjar med att eh, Centerledaren lovar guld och gröna skogar angående den kritiserade klimatsatsningen. Ja, det är väldigt intressant. Det var i partiledardebatten under gårdagen som han sa det eh, alltså, till allas förvånan. Han sa det att men om Sverige bara fortsätter den här gröna omställningen och den här klimathetsen, då kommer vi bada i guld. Och jag vet inte om man bara talar för, för egen sak, för han kanske gör det. För han, han är ju politiker. Men vi vanliga människor känner inte ett jota på det där, tvärtom. Vi blir bara tvångsbeskattade så det är duga. Så att eh, han är helt verklighetsfrånvänd. Eh, och det var han verkligen i, de, i den där debatten. Men rent generellt sett om debatten, den var ganska tam tycker jag. Och det var inte så intressant annat än hans utspel om, om det här med Mm. Kan det vara så att han börjar bli så desperat nu när de håller på att förlora sin maktställning att de börjar lova guld och gröna skogar här och där. Hejsan svejsan. Det är inte helt omöjligt. Alltså, jag vet faktiskt inte om våra politiker är smarta och därmed tänker okej, okay, nu måste vi spela på någonting som verkligen folk bryr sig om, klimatet. Och vissa gör ju det. Eller om de bara är så som vända att de faktiskt tror på det här. Alltså, jag vet inte om de är dumma eller smarta och spelar schack med oss. Eller om de verkligen... Ja, Jag vet inte, men han, han framstår inte som så, så smart i alla fall. För folk börjar ju tröttna på den här klimathetsen. Speciellt nu när många är drabbade av de, de dåliga tiderna. Mm. Så att det är väldigt dålig timing. Ja, det är verkligen. <laughs> För de, Vi rapporterade igår också att de vill ha ökad massmigration. Och det är inte heller... En, det är precis så kontraproduktivt. Mm. Eh, vi har en uppmaning här att vi ska fortsätta hålla koll på matpriserna apropå temat då då. Vi ska inte tro att... Eh, eh, ja, Priserna går ner med automatik. Utan, ja, men till exempel Lika de har ju lovat en miljard i, i då reserverade prissänkningar. Men det har de inte heller gjort. Nej. Nej, den här nyheten faktiskt var, var rätt bra. För jag tycker Den var ändå positiv. Därför att priserna har ju stabiliserats och i vissa fall har de, har de sjunkit. Men, men det som man är orolig för här det är ju det att då kommer alla kunder tillbaka till sina ordinarie butiker utan det här tänket på, på ekonomin. och då kan för att företagen smyghöjer priserna igen. Så man ska hålla koll konstant på sina små, alltså företag på sin ort, sina ICAs eller vad det nu kan vara, så att de inte höjer priserna i smyg. För så fort vi släpper garden, då passar de på. Och det är det artikeln egentligen visar, att håll garden uppe och håll koll på priserna, för då kommer företagen att hålla dem nere. Men så fort vi släpper garden, då höjer de priserna. Sen ska man också komma ihåg att det är en oligopolmarknad på matmarknaden så att de har möjlighet att komma undan med högre marginaler än om det hade varit en perfekt konkurrens. Så att det är egentligen någonting som makten återigen borde göra någonting åt men det gör de inte. Och, men vi går över nu till att Blackrock börjar pressa Ukraina på pengar och jag gillade verkligen den här nyheten och dess slutsats. Men, Apropå det här temat till exempel, att, eh, som Blackrock påstås ha sagt, att, eller har sagt, att krig är så jävla bra för affärerna. Mm. Ja, den här artikeln var mycket intressant och jag gillade den gillade allra mest under gårdagen. Men för att återförmedla den till våra tittare, det, det egentligen handlar om är att eh, hela västvärlden och massa stora företag i västvärlden har gett Ukraina hur mycket pengar som helst. Vissa har gett det, bara jätte som gåva, andra har gett det som lån, andra har gett vapen i form av lån och, och, och vice versa hur mycket som helst. Blackrock har gett en hel del. Därför att de har tänkt att när Ukraina väl vinner kriget så har de massa makt och inflytande och därmed kan tjäna oerhört mycket pengar. Och de här pengarna de har lånat ut eh, har man sagt då att, man betalar betala det när kriget är över. Nu eh, börjar Blackrock få känslan av att, fan Ukraina kanske inte kommer att vinna. Och om Ukraina inte kommer att vinna så kommer de inte få tillbaka sina pengar. Så då tänker om, okej, okay, då pressar vi Ukraina innan kriget är slut att de ska börja betala så vi inte förlorar åtminstone så mycket som vi kanske skulle göra om de förlorar kriget. Och det är väl det det handlar om. De, de vill få tillbaka pengarna innan Ukraina förlorar. För att de tror att de kommer att förlora. Och om BlackRock tror att de kommer att förlora, då pekar det mycket på att de kommer att förlora. Mm. Så det är stalltipset. Jag vet att det är många som inte tror på det här, men ni som har följt Frihetsnytt har ju eh, koll på läget och eh, Roger Richthoff och eh, Jeff Ahl och det är en massa personer som har sagt det här länge. Håkan Bergmark. Ja, vi har, mm. vi har många eh, på den här fronten. Men, men menar du så här, det enda de sysslar med, det är att göra analyser av marknaden för att tjäna så mycket pengar som det bara går. Och, och de är världsledande, de är absolut största inom det här. Så om de pekar på att det här kan vara svårt för Ukraina att vinna, då är det en väldigt stark fingervisning. Alltså, det är ingen liten aktör. Och sen vad man tycker om dem i övrigt, de är ju globalister så är duga. Men det där är de duktiga på. De kan göra de analyserna och de gör det väldigt, väldigt träffsäkert. Äh, finns det någon sån här betting-sajt på huruvida Ukraina kommer att förlora eller vinna? Det vet jag inte. Men det finns det säkert någonstans. Jag har ingen <laughs> <aning>. <laughs> ja, det är tragiskt egentligen. Hur många liv är det inte som har förlorats helt i onödan där? försvarsrapporten säger att regeringen skönmålar Nato och DCA. Den rubriken hade vi. Ja, det här har vi varit inne på ganska mycket, också på frisnitt. Att det är lite snuskigt hur våra politiker målar upp Nato när vi då ska gå med i Nato och det här DCA-avtalet någonting vackert. De håller upp något fantastiskt och man höjer verkligen till skyarna. Och samtidigt så vägrar man ta upp de sakerna som är negativa. Alltså konsekvensen av de här två ganska dåliga avtalen för Sverige. Och det är det den här för, eh, försvarsrapporten lyfter. Att varför tar ni inte upp allt som är dåligt med de här avtalen? Och det har vi lyft också här på frisnitt. Det är mycket dåligt med avtalen. Sverige blir inte säkrare med NATO. Tvärtom. Det avtalet ger oss inte eh, USAs som allierad. Nej, vi blir USAs bitch mer eller mindre. Så menar, det tycker jag är bra att den här personen lyfter upp det. Det är väldigt bra. Och vi har lyft det förut på snytt. Jag hoppas att det här kommer upp mer på agendan. För de här två avtalen är katastrofdåliga. Framförallt ECA-avtalet. Mm. Eh, extremt höga kostnader för det här och risken, hö, väldigt hög risk för att vi får kärnvapen på vår mark. Eh, och att det i förlängningen skulle kunna leda till krig. Och att Sverige skulle bli ett uppmarsch och basområde, det säger ju allt. Ja, men Det är inte bara det. Utan USA får eh, våra 17 militärbaser och vi har inte ett jote att säga till om. Vi blir mer eller mindre deras lydstat. Alltså, det är absurt. Vi blir en satellitstat i USA. Det är exakt det avtalet innebär. Och Vi har inte någonting att säga till om. Ingen tar upp konsekvenserna av det, förutom då egentligen alternativmedia. Mm. Och de behöver inte ens stämma av med oss om det här med kärnvapen. Utan de, vi kan ha kärnvapen idag utan att vi vet om det. Ja, precis. Och det är det avtalet vi kommer gå in i. Det känns jättetryggt. Men det är inte klart än. Faktum. Nej, det inte klart än. för det finns ju också en viss sannolikhet att om det blir ett nej i riksdagen så blir det ett stort, stort fiasko för regeringen. Ja, det skulle vara ett jättestort fiasko med tanke på att den här, vad heter den här korta killen? Paul Jonsson har åkt till USA och slickat USA-rumpa i flera månader i sträck. Skulle han inte få igenom det här det skulle vara hans största fiasko någonsin, och regeringens största fiasko. Det skulle vara väldigt, väldigt pinsamt att ha gått till USA och lovat allt det här och skrivit på papper och avtal och sen så går det inte igenom. Det vore riktigt pinsamt. Mm. Och vi ska väl i sammanhanget passa på att hylla både Vänstern och Miljöpartiet och Elsa Widding och Jan Guillou som artikeln lyfter upp också. Att det finns ändå ett visst motstånd. Ja, alla som är emot det är jättebra. Där har vi också partiet mot och Andreas Sigfrid som lyfter fram det. Det är ett dåligt avtal. Oavsett om man kommer ifrån, om man är höger, vänster, flummare eller frihetlig. Är man emot avtalet så är det bra i det här avseendet, För det här är ett dåligt avtal. Mm. Vi ska, vi ska fokusera på frågan. sakpolitiken i det här. Mm. Eh, absolut. Eh, vi går över till en annan väldigt märklig händelse, nämligen den här könsbyteslagen eh, som jag brukar kalla könsstympningslagen. Eh, och, eh, den tryckte ju eh, Moderaternas eh, då partiledare till lika, till lika vår statsminister igenom, eh, trots att varken folket eller sina partikollegor ville ha den här lagen. Eh, och nu anmäls Kristersson då, till KU, Konstitutionsutskottet, för det här och hur han, hur han presenterar det här. Vill du lägga till någonting där? Ja, fram med skumpan. Det här måste vi ju fira. <laughs> det är ju fantastiskt. Nej, jag tycker det är jättebra. Och det, det, jag tycker det visar än en gång att man kan vidta åtgärder mot politikerna. Även om det här är en åtgärd som jag tror att bara andra politiker kan genomföra, eller hur? Eller kan vi också göra det? Jag är lite osäker, men, men i alla fall. Hon som står bakom det här är ju Laila Naragi. Naragi. Hon är socialdemokrat, men det spelar ingen roll. att hon är Det Utan tvärtom, Det här är bara bra att han blir anmäld till KU. För att det han genomdrev först och främst så är det en fruktansvärd lag. Den, den ökar risken att barn blir könsstympade. Det andra som är dåligt är att han drev igenom mot folkets vilja. För folket själv vill inte ha det. Och och tittar man på Tidepartiernas väljare var det bara 6 som ville ha den här lagen. Jag menar, det säger alltihop. Han drev med en lag som hans egna väljare inte ville ha, som folket inte ville ha. på att han själv ville ha lagen. Ja. Och det är därför han blir ku för att han hanterar det här fruktansvärt dåligt. Ja. Och jag tycker bara det är bra. Och sen om det är en sosse eller en som anmäler honom, det spelar mig ingen som helst roll. Att han blir anmäld är det viktigaste och det kan vi lyfta upp och förklara varför. Jag tror inte han kommer att kunna bli kvar speciellt länge framöver för det här är ju hemskt. Och det är lite extra eh, dråpligt för Moderaterna de vill ju ha en mjukare framtoning. Och i det här fallet så har han verkligen visat sina, sina diktaturfasoner. Mm. Ja verkligen, det, det är en totalitär ledare. Eh, ja, Hanterar det fruktansvärt dåligt. Men jag hoppas att han tvingas avgå. Jag trodde att han skulle tvingas avgå förra gången. Om den här lagen inte blev godkänd, nu blev den godkänd, men hade den inte, inte varit det då hade han nog tvingats avgå. Mm. Eh. Men vi får se vad framtiden bjuder på, men det här är en positiv nyhet i varje fall. Nej, jag förstår inte hur han kan riskera liksom sin egna maktställning för en så absurd lag. Ja, men det är för att han vet att han kommer få pengar sen i alla fall. Mm, antagligen. På, på belöningsposter och annat. Precis. Vi går över till en liten ekonomisk nyhet igen. Och det är att så här mycket billigare är det att tanka idag. Och det är 25 öre billigare. Ja. Eller igår var det ju för sig. Men det var billig diesel igår. Jag tror den kostade 18,89 ja. eh, per liter. Vilket är väldigt billigt. Det var ju uppe på över 24 förut. Så igår tankade jag min bil också med diesel. Ja. <laughs> Bara för att fylla på den. Man vet aldrig. Man vet aldrig. Det är inte ofta 18,89. Nej precis. Så att det är i alla fall någon liten god nyhet där. Eh, och sen hade vi en film här om att 500 miljoner kronor av våra eh, surt förvärvade skattepengar går till utländska medier. Ja, jag och Viktor Eriksson gjorde en ny analys om det här igår. Och man blir lite förbannad när man tänker på den. För jag menar, vi har brister i svenska samhället på alla möjliga tänkbara positioner. Vi har brister i polisen, vi har brister i skolan, vi har brister i utbildningsväsendet. Alltså allt, allt har vi brister i. Alla saknar pengar. Och då tänker jag att regeringens fokus borde vara att ge pengar till de som verkligen behöver det. pensionärer, polismyndigheten och andra viktiga, viktiga myndigheter och så där. Men nej, då ger de pengarna till utländska medier. Alltså till, till medier som inte har någonting i Sverige att göra. skickar vi över 500 miljoner kronor till. Jag tycker det är helt otroligt. Ja, det är, det är så pinsamt verkligen. Äh, det, är, det är så dåligt. Det är så, det är så grundligt dåligt. Och, om man tänker på det. det blir så Absurd på så många plan. Ja, och, och, och då, då har vi även sossarnas valfläsk här. De har ju gått ut med valmanifestet inför EU-valet. Eh, och det finns inga gränser för hur mycket pengar vi ska skänka bort. Återigen till alla andra. Men Nej. i det här fallet så är det då Ukraina och där tävlar ju partiledarna om att skänka mest pengar. Ja, det är väldigt lätt att skänka bort pengar som man inte har. Mm. Eller pengar mm. som inte är deras. Ja. Men sossarna, de vill ju skänka 2,6 biljoner kronor till Ukraina. Ja. Men i och för sig, det är inte svenska pengar som de vill skänka utan de vill ju skänka eh, alltså ryska tillgångar som är frysta i Europa till Ukraina. Vilket jag, ja, undrar hur det kommer att gå. Menar, om ryssarna redan är förbannade eller inte blir glada över de att ta deras pengar som finns i Europa. Men oavsett det, eh, det vi såg också i den här nyheten var ju det att eh, Åkesson vill ju skänka 50 miljarder till Ukraina. Mm, hela biståndsbudgeten. Ja, alltså hade jag varit eh, alltså statsminister då hade jag kapat biståndsbudgeten. Noll kronor från och mm. Och lagt alla de pengarna i Sverige. Mm. Alltså, vi har ju problem här. Mm. Det var inte länge sedan som en kille blev skjuten i huvudet under en, under en, en bro. Mm. Var det i Hässlö... Vad hette det? Nu? Hässelby. Hässelby. Mm. Eller var det Hässleholm? Det kan... ah, jag kommer mm. inte ihåg. Bara för det. bara mm. men, men det spelar mindre roll. den här Mikael. Det var inte länge sedan som... Eh, alltså, det är massor med våldsdåd här i Sverige. Där styr våra pengar... Vi har ju ett krig på hemmaplan. Ja, det är där vi ska lägga våra pengar. Att ordna det först. Ukrainas sak, den är nedprioriterad jämfört med vad vi har i Sverige att lösa först. Här dör oskyldiga människor nästan i princip varje dag. Det är ju hemskt. Ja, vad hörde du på P P1 i morse? Ja, det var, ja, det var en, en man som nu blev dödad vid Helgalunden på Söder i Stockholm. Det är helt fruktansvärt. Ja. Så de här pengarna ska gå till Sverige. Men våra politiker är mer intresserade av att skicka pengar till alla andra. Och i det här fallet till Ukraina. Mm. Jag tycker det är helt, helt fantastiskt dåligt. Eh, och sen så har vi eh, även ett rekord i narkotikabeslag som också är ett tecken i tiden. Eh, jag kommer till de här andra alldeles strax. Eh, så att, jag tyckte bara att det passade bra i temat. Att det, mm. vi, vi, har, vi har ett land i förfall och kriminaliteten bara liksom exploderar. Och här, liksom, de prioriterar inte det. Utan allt annat utom det. Men, och, och, och Vi som försöker ta upp det här och göra någonting åt saken, vi trakasseras. Ja. Och Den här gången så är det Facebook som trakasserar oss. Det gör vi. Det gör vi. Och det är helt fantastiskt. Det var jag som försökte köpa en annons för friisnytt på Facebook. Och allt gick jättebra. Jag skickade över pengarna. Och jag fick bekräftning på att nu kör vi. Sen dröjde det några dagar så fick jag ett meddelande från dem där de skrev att nej vi kan inte lägga upp er annons. Och det här är intressant. Det de skrev var ordagrant. Din annons kan ha avvisats eftersom den nämner politiker eller handlingar om känsliga och sociala frågor som kan påverka den allmänna opinionen. Men herregud, det var en opinionsbildande artikel. Men vi fick inte lägga upp den. De vägrade lägga upp den och de vägrade ge tillbaka pengarna som jag pytsade in där i Facebook. Men jag, jag ska bekämpa Facebook sen, jag ska lägga ner mycket tid på det. Men det här är intressant för det visar att vi, vi har blivit... Alltså först var vi så pass små att de kunde skita i sig om oss. De bara, nej men skit i dem, det spränger ingen de. För vi var det små i början. Nu har vi vuxit till en omfattning att de kan inte längre strunta i oss. Och det tycker jag Facebook, Facebook visar här. De, de vill inte lägga upp våra saker. Eller håller du med? Ja, jag håller med. Så att då kan vi uppenbarligen göra skillnad eftersom de anser det. Ja, vi och, och försöker stoppa oss att det Egentligen är det ju en, en eloge till oss och, och redaktionens mm. arbete. Ja, det sa ju också vår chefredaktör i artikeln att det här är för att vi har blivit tillräckligt stora. Mm. och Vi har blivit en, en, en finne i röven på makten. Mm. Och då försöker de motarbeta oss. De har nämnt oss i FOIs rapport. Mm. De har ju, eh, Expo har ju attackerat oss flera gånger. Våra videos har blivit borttagna från Youtube. Vi begränsar det här och var. Så vi börjar bli så pass stora att de tycker det är jobbigt att vi existerar. Och då börjar de här trakasserierna att hända. Och nu är det från Facebooks sida. Mm. Men jag tycker det är bra. Det är ett tecken på att vi är på rätt väg. Mm. Eh, och där kan vi väl uppmana våra lyssnare att sprida eh, då artiklar och eh, nyhetsreportage så mycket ni kan via era nätverk. Därför att uppenbarligen så blir vi stoppade på exempelvis Facebook. Men även Youtube vet vi också sysslar mm. med en hög grad av censur. De kan ja, ju plocka det. bort en, liksom filmer hur de vill. Ja, det har de ja. det är, det är, det, Vi måste ändå skratta åt det, även om det är, i djup, egentligen är det ju väldigt tragiskt. Jag, är så tragisk och tragisk. jag tycker Det är bra. De visar vad de går för och visar att vi, vi är på rätt väg. Mm. Så att jag tycker att det är, det är kul. Det är bra. Det är en positiv nyhet. Mm. Men som du sa där om vi inte kan nå ut till nya människor med de här aktörerna Då måste vi ha hjälp av de som tittar på oss. att våra saker. Det är jätteviktigt. För Det är den enda möjligheten vi har att komma ut till nytt folk. Det det är att att de som tittar på det här hjälper oss att komma ut. För Vi har så mycket bra material som borde komma ut. Till exempel den här filmen om Bonnie som jag tycker är den absolut mest intressanta. Den har fortfarande bara liksom strax över 5 000 visningar. Så du som inte har sett den, leta upp den på... På eh, Frihetsnytts eh, hemsida kan man leta upp den. Exempelvis den norres mm. bästa stället. Eh, så att, eh, absolut. Eh, vi ska bara ta två nyheter till. Och Det är att Polen här nu. Polens statsminister eh, nu får en belöning av EU för att de har varit följsamma och lytt EU. Ja, vad ska man säga? Ska man skratta eller gråta? Det är ja. tragiskt. Eh, men det, jag tycker också att det här är bra på ett sätt. Därför att det visar ju väldigt tydligt hur EU jobbar. Mm. När de hade minister som stod upp för vad Polens folk ville. För, för lag och rättvisa, för, för, för ordning och reda. Nej, då fick de inga pengar från EU. Men så fort det kommer en globalist som premiärminister som börjar böja sig för deras agendor. Då släpper de lösa peng, eh, pengakranen och bara öser in stålar in till landet. Mm. Så det visar tydligt att EU är odemokratiskt. Så EU jobbar med utpressningsmetoder. Om du inte följer vad de vill att man ska följa då får du inga pengar. Men gör det, då får du pengar och positioner. Och Det visar EU väldigt tydligt. Och sen är den här sen Donald Tusk... Äh, vem bryr sig om honom? Det är en globalist, okej. Han kommer borta nästa val. Det är jag helt säker på. säker Men EU avslöjar sig extremt tydligt här. Mm. Och Apropå tema, temat. För de som är intresserade av Svexit så kommer det idag på Sergels torg bara en samling där. Så är det med eh, seksit-koalitionen eller vad nu Sexit -partiet. Sexit -partiet kommer att vara där men även andra EU-kritiska röster. Ja, det eh, är Mod, helt tror jag underbart. tror jag kommer att vara där också. Det är eh, och våra reporter kommer att finnas på plats. Det är klart. <laughs> <laughs> eh, och sist men inte minst filmen som börjar bli viral, nämligen att Annie Lööf är en politisk hora Oj, jag trodde aldrig jag skulle höra de orden från din mun. Nej, Men jag det är bara för att det är en titel. Lööf är en politisk hora. Och det som står i titeln, och det håller jag med om, och det vi menar med det, det är det att hon har sålt sig, hon har sålt sitt inflytande i politiken till häxbjudande. Till globalister, med andra ord. Och varför hon har gjort det, hur hon har gjort det, det redogör Tobbe Larsson för i den här filmen. Och det är då en, en del av programmet Skamstocken, där vi nu granskar henne. Och den filmen är väldigt bra. Och jag håller verkligen med Tobbe här. Hon är en eh, politisk hora, rakt upp och ner. Och det finns ingenting egentligen att ta i där. Hon har sålt sig. Och hon har orsakat enorm skada för oss, det svenska folket och Sverige. Ja, det har hon. Det har hon verkligen. Men kära eh, tittare, kolla in den filmen? Den är oerhört bra. Eh, och den heter då eh, Skamstocken. Därför är Annie Löf en politisk hora. Den är väldigt bra. Mm. Det är bra. Är det nåt annat spännande som händer? Ett beslut om räntesänkning ser jag själv personligen fram emot. Vi får se om det blir det. Det, är inte alls säkert. Nej, det vore trevligt. Jag har höga räntor. Jag vill få ner dem. En sak såg jag. Jag pratade med Roger Richtoff i går. Det har påbörjats en valturné för AFS. Där de åker runt i hela Sverige inför EU-valet där de ska bränna EU-flaggan. Jag tror att de ska vara i Stockholm i morgon. Mm. Så att, Dit ska jag nog gå och kolla. Mm. Ja, då är det var det jag tänkte säga. Mm. Utmärkt. Nej, men tack så hemskt mycket. Fortsättning följer på många olika fronter. Ja, och vi får fortsätta kämpa för yttrandefriheten, uppenbarligen. Och ett stort tack till dig som har lyssnat. Det absolut bästa sättet att hänga med på vad som händer är att besöka hemsidan frihetsnytt.se men även Rumble, Sweptube etc finns vi ju på. Youtube vet vi inte hur länge vi kommer att kunna finnas på, kvar på som, som vanligt.